Andra lördagen i juni varje år så infaller världsstickardagen. Och det är en dag när människor världen över sätter sig och stickar tillsammans med andra på offentliga platser. Och världsstickardagen den instiftades 2005 av amerikanskan Danielle Landes för att visa framförallt yngre kvinnor att inte bara en äldre generation stickar. Och sedan dess så har stickningsintresset vuxit lavinartat över hela världen. Stickning är en folkrörelse och det faktum att flis och andra konstgjorda material har visat sig avge mikroplast som är skadlig för naturen har också bidragit till det ökade intresset för naturmaterial och stickning. Människan har ju stickat i olika tekniker sedan tidernas begynnelse. Det äldsta stickade objekt som är tillverkat med den stickningsmetod som vi använder, det är en randig barnstrumpa från 1100-talets Egypten. Men vid det laget så hade egyptierna hållit på med nålbindning som ju också är en textilteknik där man sammanfogar garn i åtminstone 700 år. En av förgrundsgestalterna i modern svensk stickning, hon heter Ann-Marie Nilsson. Hon är en uppskattad designer vars mönster förenar tradition och modernitet på ett häftigt, lite uppkäftigt vis. I mitt andra hemland, Japan, så har hon närmast rockstjärnestatus. I sticka mönster så lär hon oss tre tekniker för att skapa mönster. Ytmönster, mönster med lyfta maskor och flerfärgsstickning. Och eftersom Ann-Marie Nilsson är en sån duktig pedagog så hinner man liksom inte inse att man har gjort ganska avancerade saker innan man är klar. Förutom klar och tydlig handledning i de tre teknikerna så bjuder hon på stickbeskrivningar på 5 hyfsat enkla basmodeller och 80 mönster med lättbegripliga stickdiagram. Och tanken det är förstås att användaren ska kunna sticka olika varianter av mössor, vantar, slipovrar, koftor och västar. Ja, det här är en riktigt härlig inspirationsbok. Samma Ann-Marie Nilsson, hon är också aktuell med den här boken. Sticka halsdukar, kragar och snibbar. De flesta av oss som stickar, vi har förstås börjat sticka halsdukar eller mössor och tyckt att det var ganska tråkigt. Men i den här boken så visar Ann-Marie Nilsson hur man kan göra halsdukar, kragar, snibbar och huvor till den där pricken över iet i vinterkläderna. Hon har pedagogiska, lättförståeliga stickbeskrivningar och så har hon dessutom markerat dem som lätta, medelsvåra eller svåra så att man som stickare ska kunna veta vad det är man ger sig in på. Ja, det här det är så fina mönster att det kliar i fingrarna på en att få sätta igång. Här samsas lekfullt med stramt, stilfullt. Det finns helt enkelt designer för alla smaker. En framgångsrik stickdesigner i den yngre generationen är Maja Karlsson som nyligen gav ut den här boken, 35 vantar. Och tyngdvikten det ligger på tumvantar men det finns även en klurig torgvante som kan förvandlas till tumvante med ett enkelt handgrepp. Ja, det här är en uppsjö av härliga lekfulla mönster som Karlsson dukar upp med inspiration från folklor. Men med en alldeles egen modern twist. Jag tycker mycket om den här boken också. Beskrivningarna är klara och rediga och enkla att följa. Boken har också en teknikdel som ligger i slutet och som pedagogiskt visar hur lite svårare stickmoment ska utföras.